hav. Överallt är hav. Kan du göra blommor? Du kan göra jättefina blommor. Det här är ateljén, så det är vår verkstad som vi är nu. Du kan komma när som helst, när barnen vill. Det är barnens intresse som gör att de får komma hit och måla och jobba med annat skapande, så att det är en väldigt trevlig ställe. Vi har natur och kultur. Vi har skapande och rörelse med mycket sång och musik. Och sen tycker vi att det är viktigt att vi bara är ute mycket. Natur och lur! Natur och lur! Ja. Precis, kan ni sätta er här då? Här kan ni sitta. Här. I min låda, där har jag min lilla mattesaga. För i den här lådan bor det fem djur. Och då har jag också siffran fem här. Och då får barnen vara med och räkna. Hur många? Ett, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio. Var det lila? Flugkapten. Byggare. Vill träffa syster Fruglisan? Jag önskar till och med att jag vill åka till rymden. Glada, positiv personal, glada, positiva barn och får väldigt mycket kredit av föräldrarna. Ja, bästa som jag vet, så det är överhuvudtaget det bästa att jobba med barn. Man får så mycket tillbaka av barnen och det är...